Scania Vabis har haft en intressant demonstration av den tyska Volkswagen på Lagosgärde. Här är generalerna Svedlund och Tam. Här prins Bertil och direktör Hymling i Scania Vabis. Framtill i bilen finns utrymmen för reservdäck och bagage. Motorn ligger baktill. Den är på 25 hästkrafter, fyrcylindrig och luftkyld. Och nu väntar general Svedlund och direktör Hymling på demonstrationen. Från början kan man konstatera att den lilla vagnen har mycket goda vägegenskaper och är ettrig och hårdför värre. Volkswagen tillverkas i Wolfsburg i brittiska zonen och tillverkningstakten har nu kommit upp till 145 vagnar per dag, vilket är beundransvärt när man tänker på hur illa åtgången den tyska industrin blev under kriget.